Ja, då avslutar vi dagen här i Tabergsdalens TK med lite mysig paddel här, den nya innesporten. Men där avslutar vi snacket också med paddeln. För vi har en upset of the day. Lisen Rinnman mot kommande klubbkamraten Klara Milicevic. Vad tänkte du inför matchen? Jag tänkte väl att det skulle bli tufft. Och jag hade väl inte så mycket att förlora. Så jag tänkte bara gå in och spela och göra mitt bästa. Bli glad för varje game och sådär. Jag kände från början att jag hängde med. Och då så, det blev lite tajt när jag kände att jag ändå hade chansen. Men innan matchen så kämpade jag mest bara för att försöka hålla de positiva tankarna uppe. Ja, du vinner två raka set här mot Klara. Hur viktigt är det att tro på att man kan vinna mot en så pass meriterad spelare som Klara ändå är? Ja, det är ju klart att det är jätteviktigt. Det kanske inte är min starka sida. Det verkar ha gjort, för du vann i två raka. Jag kämpade på. Jag krigade mig in i matchen, men hon var nog lite nervös. Men det var en bra match. Vågar du avslöja för fansen vad din gameplan var? Det måste du inte göra. Spela upp den på hennes backen och sen så försöka hinna upp så många bollar som möjligt så att hon fick slå så mycket som möjligt. Så misstagen kom. Ja, håller du med om att det var upset of the day, eller? Ja, det kanske man kan säga, ja. Ja. Jag vet inte de andra resultaten riktigt, men en upset var det nog, definitivt. Du slipper åka jobbiga tåget hem till Stockholm. Du blir kvar här i Tabergsdalen. Skönt hotellhäng ikväll, eller? Ja. Jo, jag vet inte vilka som är kvar riktigt. Jag har en uppsats som ska in 23:59, så jag måste hem. Oj, det är lite breaking news. Så jag måste skynda mig alltså. Nej, men vad handlar den om? Det är ett sommarprat faktiskt. Det var en tävling jag körde. När vi var på EM i Plovdiv. Okej. Ja. Man ska spela in sin egen ljudfil, antar jag. Ja. Det löser du. Ja, får se. Det går inte så bra hittills. Segai får hjälpa mig lite och lägga in musiken. Ja, men jag tycker Segai kan redigera. Han är ju kameraman och har gjort det väldigt bra. Du har fått bra stöd där från Segai idag, eller? Ja, bra klubbkamrat. Bra stöd. Mm. Det blev en Cooper Run där kort innan match. Går ryktades om, eller? Just det, jag sa till dig innan tror jag att du skulle få lite av prispengarna. Jag var chaufför. När du körde mig till Coop. Nej, du får behålla pengar, det är lugnt. Det är lugnt, Lisen. Spara dem. Fan, det borde jag inte sagt. Du är klar för semifinal, hur mycket pengar är det bara för att... Jag vet inte, men nu blir jag sidad i bås i alla fall. Min rating går upp lite, så det känns bra. Det är breaking news. Wow. Och kanske klar för TP Open i Långtora. Det är också breaking news. Ja. Kanske klar. Förmodligen. Ja. Jag hoppas det. Om allting håller som det ska. Ja, men det hoppas vi på. Fansen får se mer av Lisen Rinnman. Klar för semifinal här. Vet du vem du möter imorgon? Nej, jag faktiskt inte. Jag brukar alltid ha koll på det. Men... Ja, men vi är med. Men jag kollade inte det riktigt innan. Jag kände en match i taget. Kanske kameraman Segai har koll på det. Men jag faktiskt tror inte. Jag möter tilljagare, men jag kan vara ute och cykla. Då får vi klippa bort det. Ja, är det så att det är tilljagare så kommer vi inte klippa bort det här. Och då önskar vi lycka till, Lisen. Och lycka till också med din podduppgifter. Ja, just det. Ja, tack. Vad sa du nu, Segai? Att kära supportet drar härifrån. Ja, nu drar support fansen drar, jag drar. Det blir någon roadtrip hem där med Aslan och Seb Eriksson och Segai och mig. Jag har inte glömt dem, va? Big Mike Minassian också får vi inte glömma. Så att vi hoppas att andra fans kommer imorgon och tittar på dig. Det vet jag inte. Jag har inga fans. Måndag. Jag har inga fans här. Det kanske blir de här ungdomarna i skolan mitt emot här som kommer att kolla på dig. Den Fahulskolan. Ja, men något sånt. Ja, vi får se. Vi får se hur det går utan supporter. Lycka till, Lisen. Tack. Tack.